Det sköna är där att bara bestämma sig att man ska ner dit. Ja. Som lutar sig över. Det är småläskigt att droppa. Va? Det är som läskigt det där ändå. Alltså det är helt sjukt att det är, vilket datum är det? 3 maj, 4, 5. Och puder. Och det är som att det är februari hemma. Det är bara kalas. Oh. Dream come true. Now we're gonna start. It's for me and you. Let the dream come true. Not a broken heart. Now we're gonna start. It's for me and you. Let the dream come true. What I'm gonna do without you. Let the dream come true. Not a broken heart. Now we're gonna start. It's for me and you. Let the dream come true. Tänk om Gud bara bestämde sig för att bara... Open it. För att bresa, ja. Eller? Han bara... Bresa. Det var ju det första gången. Ja, men det var ju bra igår i alla fall. Ja. Vi kan ju få inte klaga allt. Eller ja. Det gick nästan för bra igår. Ja. Förutom att skidon inte höll. Får igen för det fjol. Team Sweden Skido. Vad skulle du, om Skido Sverige ringde, vad skulle du säga då? Bra, erbjöd ett sponsor. Jag tycker att vi gissar hur ditt helvete. Vi säger om vi fick sätta dit med ett bok. Så kan vi se. Jag tycker vi får ta en grill. Vi får inte ha en kall. Ta en grill och någon bär. Vi kan ju fara och grilla på saker. Ja. Vi måste äta upp. Ja. Jag menar ju det. Vi fara och grilla på saker. Ja. En grill på den. Jag åker här.